2022 års stipendium tilldelas Anna Florén, programchef på Voxenåsen, för hennes arbete med utbildning om och hågkomstresor till Förintelsens minnesplatser i Norge. Stipendiet bidrar till att uppmärksamma Förintelsens autentiska minnesplatser i vårt grannland och möjliggör för svenska skolungdomar att lära sig om konsekvenserna av antisemitism. När historien kommer så tätt in till blir den också en del av oss. Och på detta sätt bidrar Voxenåsens projekt till att hålla minnet av Förintelsen vid liv. Den 9 april 1940 blev Norge ockuperat av Nazityskland. Striderna varade fram till juni samma år. Men mellan 1940 och våren 1945 så fanns det inget fritt Norge. Oslo är fullt av autentiska minnesplatser för nazismens offer. Om det är Stortinget där hakorsflaggan vajade eller snubbelstenarna som minner om förlorade liv. Årets stipendiat Anna Florén och Voxenåsen är ju ett lite annorlunda projekt än de tidigare projekt som stiftelsen har valt att finansiera. Och att få vara en del i att få berätta nordisk förintelsehistoria på det här sättet känns otroligt mäktigt och kanske viktigare än någonsin. Precis här. Ja, precis här utanför var det en pir. Så det var hit de fraktades. Och så gick båten direkt till Stettin, nuvarande Polen. Och sen bara vidare till Auschwitz. Allra flesta mördades direkt vid ankomsten till Auschwitz den 1 december. Det är så, man ser de här ensamma rosorna som ligger här, så blir det så starkt. Vi har ett monument med tomma stolar som visar dem som inte längre finns. Med den här berättelsen och det arbete som ni gör så känns det ändå som att man ger dem en plats tillbaka på något sätt.